Jeg er på Tokyo Disneyland! Og han har kjøpt noen gullet med det, har vi lykke å gjøre. Så har han sett. Get you in the pool, hun matcher med trøyen. Yeah. Yeah, og jeg har også Sara, om jeg kunne vende meg om. Mina trosor sitter fast i rumpan. Det är bra att vi blir på vloggen. Ja. Varsågod. Gratis. Det är så här att gå på Disneyland. Trosorna kör in i röven och sättas. Ja, det är snyggt. Vem är det? Akari och Kristina! Vad ska du kanske? Vanna, åt sig. Switch, doko? おい、窓に何か書いてあるぞ。なんだあれ。犬のつもりか。この落書きは、おそらくチキの神様の仕業だろう。だとすると、あのワンちゃんはビッグカフーナだ。ビッグカフーナ。見てください、この雄大なアフリカ大草原。いろんなドームがいますね。およ、あちらでは疲れたシマウマさんがライオンたちにマッサージしてもらってるみたいです。ジャングルはあったかいところですね。あら、探検隊の皆さん。それどころじゃなさそうですね。あ、でも、お尻を振っていますね。をしてる人がいる。船長、かなり傷つきました。うわー、カバにバレた。さあ、逃げましょう。Jag får knappt plats i sådana jävla tekopp. Ska du snurra på den här? Alltså, ja, men det kan gå. Jag får få kramp i benen. Har du inte det redan då? Jo, typ. Gud, vad Fan,
Tur. Men nu har vi tappat bort Mendelito istället. Men hon är ju var någonstans här i faggorna. Okay. Ja, första gången jag var på nöjespark. Första gången jag åkte en sån här Berudalbana. Första gången? Ja. Va? Ja, jag sa ju det. Det är sån här första gång. Oh, det var kul. Vi upplever barndomen vid 26 års ålder. Well. Bättre sent än aldrig. Precis. Okej, okay, var är Mendelito nu då?